Alltså jag vet att jag har gjort det här förut, men det var ju ett tag sedan och det är jättemånga som har frågat att jag ska göra det igen, att prata svenska i en video, så jag antar att jag gör det igen, för varför inte? Och den här gången ska jag kalla det för köttbullskrafter, eller meatball forces som det står i titeln. Jag vet inte riktigt vad jag ska göra egentligen. Ska jag bara ta fram en teknia, eller ska man göra någonting annat? Ah, man tar fram teknia nu för fan. Alltså nej, nu blir det teknia. Så ja för fan. Ja, nej, men alltså jag vet inte riktigt varför jag ska prata svenska här. Jag har väldigt, väldigt, väldigt tråkigt just nu. Samtidigt är jag väldigt trött, och varför funkar inte ljudet? Nej, det var inget. Nej, men jag är väldigt trött. Alltså jag orkar bara inte köra egentligen. Men jag gör det ändå, för varför inte? Det finns typ inget annat att köra. Typ Warzone finns typ. Men det är typ det enda, om jag ska vara ärlig. Alltså det finns typ inga andra spel just nu. Alltså allting är så tråkigt. Alltså jag fattar inte folk i... Alltså jag fattar inte folk i det här spelet. Vad håller de på med egentligen? De sitter här och ligger ner och tror att de är något. Jag fattar inte, vänta. Nej, men det jag tycker de borde lägga till i spelet är... ni vet vad en AK5 är, eller en AK4, eller AK5C. Det är svenska vapen, generellt. Eller PBJMS, också ett svenskt vapen. De borde lägga till det på grund av att det bara är ett svenskt vapen. AK5 är inte speciellt på något sätt. Det är som en FNFNC, men alltså, det är ett svenskt vapen. Så det är där, det måste vara 10 gånger bättre än alla andra vapen. Alltså, han är ju... Alltså jag fattar inte varför jag gör det här, om jag ska vara ärlig. Jag bara giddrar om saker. Jag pratar inte som vapnet jag använder. Jag menar, teckningen är ju bra så, men alltså vad ska man säga egentligen? Alltså den gör det man vill att den ska göra, skjuta snabbt. Varför blir huvudena så stora när man dödar dem? Hallå? Jag fattar inte. Blir det, eller är det bara hjälmen försvinner? Alltså ja, inte mer livet igen, längre. Nej, nu är det dags att bli en apa. Hur blir man en apa? Nu kanske ni frågar. Det är ganska simpelt faktiskt. Så du ser den där saken där borta. Den är ganska svår att komma upp på faktiskt. Jag tror inte att det finns en seger, så man måste hoppa runt på träd och bla bla bla. Men jag kan klara det. Men alltså okej, istället nu pratar de om apor ändå. Så du vet Godzilla och King Kong. Alltså Kong kommer ju vinna. Saken är alltså stor apa, banan. Alltså det är simpelt matte här. Om en ödla tar en apas banan så dör ödlan, nacken borta. Det är så simpelt. Och nu pratar vi om en väldigt stor apa här. Alltså en stor apa och en väldigt stor ödla, en radioaktiv ödla faktiskt. Men vi pratar inte om den radioaktiva delen. Vi pratar bara om själva ödlan, okej? Okay? Vänta, har de ändrat? Kan man klättra upp här nu utan att... Aha, de har lagt till en stege. Åh nej, det är där borta. Och jag förväntar inte att... någon av er egentligen förstår det här, förutom, du vet, de som faktiskt är svenskar. Eller kanske norrmännen också. Norrmännen kanske förstår det här också. Kanske danskarna också. Det beror på faktiskt. Alltså, jag tror att danskarna och norrmännen kommer fatta i alla fall. Men inte, jag menar, okej. Okay. Här hoppar man upp, här. Kan man inte komma upp här? Nej, vänta, okej, jag ställer mig här. Ställer mig här, kom igen. Okej. Bara här. Det var det här jag menade alltså. Kolla på mig, jag är ju en gud, hallå. Det där borde inte vara lagligt. Kolla på, alltså, va? Kolla på mig, alltså jag är helt sjuk i huvudet. Nej, nu är det dags, nu ska jag vara prickskytte här. Det spelar ingen roll, för jag är prickskytte. De har ingen chans mot mig, jag är för bra för dem. Vad kan man prata om? Vad kan man ha för konversation med en svensk här då? Så, Nocco, det är ju populärt i Sverige, eller hur? Men det är, alltså jag fattar inte hur folk dricker det är ju för jävligt. Det smakar inte gott alltså. Det smakar ju åt helvete när man tänker på det. För man sitter ju där, alltså, herregud. Om man ska dricka någon energidryck så drar man ju typ en Red Bull eller något sånt där. Eller typ en Monster Mango Loco, något sånt där. Inte en, alltså Nocco är ju bara, det är ju bara piss. Jag fattar inte riktigt. Jag kanske bara dåliga smaklökar. Men alltså jag fattar inte hur folk dricker Nocco. Det kanske bara jag, men alltså fy fan. Alltså jag vet inte varför jag pratar om Nocco just nu på en fantomkrafter video men alltså det är viktigt att man ska få ut den här information till folk. Alltså det är besvikelse för spelet. Alltså att folk använder sådana vapen. Alltså det är inte okej. Det är inte okej att de finns. Speciellt så här Remington eller KS, alltså det är ju helt otroligt. Nej, nu orkar inte jag spela mer, så hoppas ni tyckte om videon, hoppas ni, jag vet inte egentligen. Ja, men vi ses i nästa video imorgon eller någonting. Puss, hej då.